Aposteln Paulus säger, om Kristus inte har uppstått så är vår tro förgäves. Den är meningslös. Ett tecken i våra katolska kyrkor på tron, på Kristi uppståndelse, är påskljuset. Här har vi påskljuset som tändes, ja väldigt litet nu, för det tänds många gånger under året under alla dopakter och under begravningar. Och det är alltså år 2017 års påskljus. Det tändes på påsknatten 2017 under påskvakan. Och det är ett tecken på att vi tror att Kristus är uppstånden och att vi ska uppstå med honom. Det är vår tro. Men under november månad så påminner oss kyrkan genom firandet av Alla helgons dag och sedan dagen därpå, Alla själars dag, som vi firar den 2 november, på att vi ber om helgonens förbön, de kända och okända, men vi ber också för de avlidna. Katolska kyrkan anser inte och tror inte att alla som har dött, även i tron på Kristus, verkligen har kommit in i himmelens härlighet med en gång. Och jag vill läsa ur den katolska kyrkans katekes, några paragrafer. Det finns ju två upplagor som du vet, katolska kyrkans katekes och den lilla katekesen. I katekesen läser jag nummer 1030. Nummer 1030. Det som dör i Guds nåd och vänskap, men är fullständigt renade, även om de är säkra på sin frälsning, undergår efter sin död en rening för att uppnå den helighet som är nödvändig för att träda in i himlens glädje. Kyrkan kallar denna slutliga rening av det utvalda, vilken är något helt annorlunda än det fördömda straff, för skärselden, reningsorten. Kyrkan har formulerat trosläran om skärselden framför allt på koncilierna i Florens och i Trient. Kyrkans tradition, som hänvisar till vissa texter i skriften, talar om en reningseld. Denna lära stöder sig också på bönen för de döda som den heliga skrift talar om. Därför lät Judas Maccabeus bära fram detta soningsoffer för de döda, för att de skulle befrias från sina synder. Från alla äldsta tid har kyrkan hållit de dödas minne i ära och burit fram böner för dem, särskilt det eukaristiska offret, för att de skulle renas från sina synder och nå fram till det saliga skådandet av Gud. Kyrkan rekommenderar också allmosor, avlat, botgöringar för de döda. Som vi hörde i katechesen så är den främsta bönen det eukaristiska offret, det vill säga Kristi eget försoningsoffer för vår frälsnings skull, mässan, mässfirandet för de döda. Är det någonting som jag många gånger har undrat över, så är det varför inte många fler ber om mässans firande för sina nära och kära. För om vi verkligen älskar dem, ja, säkerligen så renas de. Om de har dött i tron på Kristus, vi kan inte omedelbart tro på att de ska vara i himlen. Många gånger så hör man de här snabba helgonförklaringarna vid begravningar. Naturligtvis som präst man säger ingenting. Det är inte rätta tillfället att undervisa om detta vid en begravning. Men jag tänker ofta för mig själv, hur vet du att din mamma eller din pappa eller din faster eller vem det nu är för någonting, eller ditt barn i himlen direkt? Påven är den enda som kan helgonförklara, vad jag vet. Och om inte kyrkan har helgonförklarat någon, det vill säga sagt, den här personen är nu en förebedjare i himlen, ja, då är vi inte säkra på vad som har hänt. Påven Benedikt sa i en fråga om skärselden var en utspelad sak, som någonting förlegat som inte längre trodde på. Nej, svarade han, att de flesta som dör i tron på Kristus måste renas. För uppenbarelseboken är ju mycket bestämd på den punkten. Inget orent ska komma in i himmelen. Inget orent. Kan jag säga att den avlidne vid en begravning
var en fullständigt ren själ. Kan jag säga det? Det krävs mod för att kunna uttala sig om detta. Så vad vi ska göra om vi verkligen har kärlek för våra avlidna, om vi verkligen har kärlek till dem, inte bara säger det. För många säger det, men sen så fort bouppteckningen är klar så är de glömda. Kanske kommer vi ihåg dem på vid alla helgona helgen och tänder ljus och sätter kransar eller vad nu är, smyckar gravarna. Men sen är det inte mycket mer. Och även när man ser på vad folk gör på kyrkogårdarna på alla helgona helgen, det är ju knappast ingen förbön för de döda. Ytterst få tänker på detta. Om jag visste att en person som jag älskar verkligen lider, skulle jag inte då vilja göra någonting för den personen? Nu ser vi det ju inte med våra kroppsliga ögon, det är klart. Vi får tro det, vi tror ju att en människa är odödlig, så vad händer med själen då? Kyrkan talar om för oss vad som händer med de kristtrognas själar. De blir ofta renade för att få komma in i den himmelska eviga glädjen. Men de behöver alltså rening, och de avlidna kan inte göra någonting för sig själva. De kan be för oss. Det är den tro vi har, men de kan inte be för sig själva, för de har gjort sitt val. De har kunnat få utföra ett fromt liv under sitt jordeliv. Och de gjorde det valen som de gjorde. De var väldigt fromma. De var väldigt, så att säga, upptagna i Gud och det som hade med Gud att göra. Eller också levde de ett väldigt världsligt liv, även om de trodde på Gud. Så den som är död har gjort sitt val. Den döde kan inte mer göra någonting för sig själv. Det är en absolut sak. Alltså, vi som fortfarande lever, vi kan förändra vår situation. Genom vår bön, genom vara mer, så att säga, noga med att iaktta Guds bud. Genom att gå mer i kyrkan, delta i kyrkans sakrament etc. Men det kan inte de döda. Så det är vår uppgift också. Det är en av de största kärleksgärningarna att be för de döda. Det är mässan framför allt. Det är alla de kyrkans böner som vi har. Till exempel eukaristisk tillbedjan, tillbedjan av sakramentet i kyrkan, oavsett om sakramentet är utställt eller inte. Den avlaten som det stod om här, alltså efterskänkandet av boten, den kan vi, så att säga, ge till de avlidna själar. Och om du är minst en halvtimme av tillbedjan framför sakramentet eller utställda sakramentet, så får du avlat, fullständig avlat, om du är i nådens tillstånd. Be rosenkrans tillsammans med andra, det är också fullständig avlat som du också kan ge till de, så att säga, avlidna. Det är mycket viktigt att vara kärleksfull i livet. Det är lättare, tror jag, att vara kärleksfull mot dem vi ser, tiggare till exempel, människor vi ser lider nöd på olika sätt. Men det är väldigt lätt att glömma bort de vi inte ser framför ögonen. De som lider i andra delar av världen, de blir vi ofta påminna av massmedia. Men vem påminner oss om de som gått ur tiden och nu plågas av detta lidande? För det är säkerligen ett plågsamt lidande. All väntan är ju plågsam. Jag tänker bara när vi ska vänta på, när kommer det här brevet? Eller när får jag den här present? Eller när blir det här gjort? Vi vet hur otåliga vi blir inför en väntan av något slag. Vad ska det då inte vara för lidande för de som vet att de är förutbestämda genom tron till den himmelska glädjen, men måste vänta? I Fatima år 1917 så frågade herdebarnen Maria om en lekkamrat som hade dött, en ung flicka. Och Guds moder svarade, hon ska renas i skärselden till tidens slut. Jag har ofta tänkt på det, vad har den här flickan gjort för någonting? Att renas i skärselden till tidens slut. Jag ryser bara jag tänker på det. Och det får mig också att tänka på hur viktigt det är för mig att be för alla de människor som jag har känt under mitt liv. Inte bara mina nära och kära, men alla människor jag har känt under mitt liv
som nu inte lever längre här på jorden. Det är kärlek, och vi ska använda vårt liv till kärlek. Inte bara till dem vi ser, som jag sa, vi andra som lever fortfarande här på jorden, vi kan förändra vår situation, men det kan inte de, de avlidna. Och det är bara kyrkan som påminner oss om detta. Jag sa att massmedia påminner om de som lider i världen, men det är kyrkan bara som påminner om de döda. Hjälp dem. Gå inte förbi dem. Låt inte en dag gå utan att be till exempel rekvienbönen. Rekvienbönen är en kort, fin bön som du kan be. Du kan använda den som rosenkransbön. Varför inte? Be till exempel, det är mitt förslag till er som hör det här, som lyssnar på det här. Använd din rosenkrans. Det är 5 dekader vanligtvis på den. Och på den ensamma kulan kan du be den här rekvienbönen. Herre, giv dem den eviga vilan och låt det eviga ljuset lysa för dem. Må de vila i frid. Amen. Jätteenkel, va? Herre, giv dem den eviga vilan och låt det eviga ljuset lysa för dem. Må de vila i frid. Amen. Och så kan du be en form av, som jag gör, av Jesusbönen på dekaderna. Herre Jesus Kristus, Guds och Marias son, förbarma dig över oss syndare. Herre Jesus Kristus, Guds och Marias son, förbarma dig över oss syndare, etc. etc. Och så den ensamma kulan igen, rekvienbönen. Herre, giv dem den eviga vilan och låt det eviga ljuset lysa för dem. Må de vila i frid. Amen. Och som mystiker säger, offra Jesu heliga blod för det avlidna. Det var den heliga Gertrud den stora, hon är hälfta, ni vet, som fick just den här inre rösten som sa till henne, för hon hade det här bruket att offra Jesu dyrbara blod, för det är utgjutet för vår frälsnings skull, för själarnas rening och helgelse. Hon bad den här bönen, en mycket känd bön. Evige Fader, jag offrar dig din gudomlige sons Jesu Kristi dyrbara blod i förening med alla mässor som firas idag över hela världen, för själarna i skärselden och för alla syndare och för syndare i min familj. Heliga Gertrud, hon fick höra inom sig, du har ingen aning om hur många du hjälper med denna bönen, hur många du räddar. Och jag lovar dig, säger Herren enligt den heliga Gertrud, att 1000 själar ska räddas genom denna bön varje gång du ber den. Inte dåligt det. En fantastisk ute. Så tänk vad vi kan göra för våra avlidna. Att offra Jesu blod eller be rekvienbönen. Eller varför göra, eller inte göra den, de två bönerna till en rosenkransbön. Man kan göra, bara man ber för de döda. Be för de döda. Lär dig att få mässor firade. Man säger inte att man går och betalar för en mässa. Man ger ett mässstipendium eller ett offer för mässan. Det man vill. Det man kan. Och så ber man att mässan. Jag tycker det är en väldigt bra idé att be för de avlidna i familjen till exempel. Be för alla. Du behöver inte ha speciella namn om du inte vill. Du säger avlidna i familjen. Anders Andersson. Så kommer det dem till goda alla. Ingen nämnd, ingen glömd. Du ber rosenkransen för de vanliga rosenkransen. Du ber de här bönerna, särskilda böner för avlidna. Var kärleksfull. Glöm dem inte. De väntar också på din förbön. Jag tänker vilken besvikelse för de avlidna som förväntar sig att deras anförvanter skulle älska dem mer och komma ihåg dem mer. Och det hjälper inte med att vi smyckar gravar, det hjälper inte de döda. Det hjälper inte att vi har massa fotografier på dem hemma heller, eller att vi berättar en massa anekdoter om dem. Nej, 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 nej. Vi ska be för dem. Det kan du göra när du sätter dig i bilen och åker till jobbet. Du kan göra det överallt. När du tvättar, när du dammsuger, när du kan be för dem överallt. Men framförallt gör det i kyrkan när du kommer. Glöm inte dina döda. Sen en sista sak. Jag har fått frågan.
kan jag be för de avlidna som inte är katoliker? Varför skulle jag inte kunna det? Det är min fråga. Det är min motfråga. Vi vet att Jesus är uppståndelsen för alla de som tror på honom. Det är oavsett samfund och kyrka. Vi ber för alla kristtrogna. Alla kristtrogna, alla som har trott. Nu vet vi ju, de säger, ja, men de tillhör inte den enda sanna kyrkan, var det någon som sa att man, kan jag då be för dem? Menar du då att katolska kyrkan har fördömt i helvetet alla som inte är katoliker? Det tror jag inte, jag har inte läst det i alla fall. Kanske något nytt som har kommit upp som inte jag vet om. Men jag har inte fått lära mig det. Jag har fått lära mig att den katolska kyrkan har sanningens och nådens fullhet. Att vi har komplett allt det som behövs för att uppnå det som Gud vill med människan. Att bli helig och fullkomlig. Att tillhöra honom helt och fullt. Men det betyder inte eftersom att alla andra skulle vara fördömda. För hur skulle vi då kunna erkänna andra kristnas dop? Om det är gjort alltså i treenighetens namn med vatten, så erkänner vi det som ett kristet dop. Vi får, de som kommer till katolska kyrkan blir upptagna i katolska kyrkans fulla gemenskap, döper vi inte om. Det kan vara en villkorlig dom om man inte är säker på om det har skett i treenighetens namn med vatten, så som Jesus beskriver att dopet ska ske. Men det är kristtrogna. Alla som är döpta är kristtrogna. Men vi ska även be för alla andra. Även om vi inte vet om de är döpta eller inte. Vi ska be för vi vet aldrig. Vi vet aldrig. Det finns många människor som har stått nära Gud på ett eller annat sätt. Eller bekänt sig till dem. Vi vet inte vad som har hänt i dödsstunden till exempel. Så be för alla. Oavsett om du säger ja, min moster var inte katolik. Du ska be för din moster i alla fall. Var kärleksfull. För det är att uppfylla det dubbla kärleksbudet. När du ger kärlek till andra så uppfyller du också det dubbla kärleksbudet. Älska Gud över allting. För du lyder honom. Är det inte så det låter? Lyssna Israel. Hör Israel. Herren din Gud är en. Han är din Gud. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av all din själ, av all din kraft, av allt ditt förstånd och din nästa som dig själv. Så det handlar inte bara om en enkel kärleksgest att be för de döda, för dem, utan det att älska Gud. Det är någonting som Gud vill se i oss, denna kärleken som går över livets gränser. Be för de döda. Herre, giv dem den eviga vilan och låt det eviga ljuset lysa för dem. Må det vila i frid. Amen.